Och vad är det här för snubbar då? Det här är gamla ostbågsfabriken där de tillverkade alla prylarna. Ja, jag vet hur den här funkar. Hur funkar den här? Alltså gud vad coolt, no way! Det var här de kom på hur de skulle revolutionera det svenska fredagsmyset, du vet, som de har på fredagar. Men sen så kom de på även att i spelet liksom inkludera även där, och du vet, det är ju så coolt. Ostbågar, du vet. Alltså fan, alltså, ser du min hand? Den viftar och rör på sig. En tumme dit och en finger dit och peka, vifta och sen tar jag en golf och en trekvartare dit och du vet, en motorbåt, ja. Ja, det är bra det. Åh, han blev så jävla ägd alltså. Vänta, vad? Jag spissar ut. Ja, men alltså, kom igen. Jag har inte pratat om det. Ostbågar är ett känsligt ämne, vet du. Alltså, fuck you, bitch. Men älskling, sånt där kan vi ju prata om hemma i sovrummet, inte på kontoret. Alltså, whatever. Jaha, men vill du veta nämligen? Jag gillar faktiskt chips egentligen. Vänta, va? Chips? My mind is blown, alltså. Alltså, det kan inte vara sant. Holy shit moment, alltså. Du kan ju för fan inte ha båda två. Chips och ostbågar. Jag är ledsen, älskling. Det var ju så stressigt på sistone, du vet. Stressigt? Alltså, jag menar allvar. Ska du skylla på stress, alltså? Men jag är inte en hön av en fjäder. Alltså, vänta. Kan vi bara pausa ett tag? Jag måste springa iväg på toaletten. Jag kommer tillbaka om en stund. You can't hide. You can't run in the bathroom. Because Liam Neeson will find you there. And he'll kill you. Det där snodde jag från en romantisk komedi. Jagad av en ostbåge. Jag älskar den filmen. Gör du? Du vet att den har fler uppföljare på gång, va? Och en av dem spelas av Elva Blom. Kör till, mannen. Jag går och kollar min Netflix-lista. Woohoo!